Den 19 oktober så var äventyraren Johanna Davidsson här och berättade om att hon... Ja, men som första svenska kvinna skulle ta sig fram och tillbaka till Sydpolen på skidor. Häftigt tyckte vi att det var att träffa henne. Häftig utmaning. Hon har kommit en bra bit på vägen och vi hoppas att vi har lyckats få tag på henne via satellittelefon. Vi säger hej Johanna och testar om vi får något svar. Hallå, hej! Hej! Hur går det Johanna? Det går bra! Det går fint! Hur långt har du kommit? Jag är halvväg, som bara ett par mil. Hur är det då? Vad jag är? Någonstans på 84 breddgraden, snart på 85 breddgraden. Och om du skulle berätta om lite av det som du upplevt hittills, vad skulle du välja att berätta om då? Oj, ja, dagarna är ganska lika här. Det är att skida över ett vitt, fantastiskt landskap. Det är snö överallt och nästan varje dag så har solen skinit. Ja, det är helt enormt här nere på Antarktis. Så det tolkar jag som att du inte har stött på några större motgångar på din resa hittills då? Nej, det har faktiskt gått väldigt bra. En kastrull gick sönder och det skulle kunna betyda slutet på turen om man inte kan få koka vatten och då får man ingen mat. Men jag har med mig en extra kastrull så det räddades. Vilka är de största utmaningarna förutom att hålla ordning på kastrullen? Ja... Det tar väl på kroppen att skida så mycket varje dag. Så det gäller att inte få några belastningsskador och inte få några frostskador heller. Det är ju kallt med vinden. Så det får man passa sig för. Men du, Johanna, ensamheten då? Det går jättebra faktiskt. Jag har inte trött på mig själv än. Alltså det är helt magiskt. Att, ja, vad skönt att höra det. Och vad häftigt att man kan prata med någon på satellittelefon som befinner sig halvvägs till Sydpolen. Så vi passar på att säga bra jobbat hittills. Och så vill vi säga stort grattis i förskott. Den 11 december har jag förstått att du fyller år. Så vi säger väl ja, må hon leva. Hipp, hipp. Hurra, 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 hurra. Tack så mycket. Tack själv för att vi fick ringa. Vi hörs igen snart Johanna. Lycka till nu, var rädd om dig. Ja.